Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor Rooms Maskin, vi tar hand om era fastigheter Karlstad Indoor Golf, älska golf året runt Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar Då ska jag känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sport och ett äh, lite speciellt hockeymagasin. Här. Vi kommer få tillbaka en gammal äh, av våra experter här som vi ska prata med en stund och prata lite hockey. Thomas Fröberg, äh, general manager, sportchef Oskar Oskarshamn. Välkommen! Mm, tackar! Äh, det är ganska långt ner dit i, till Oskarshamn. Vad, vad tycker du om vägarna? Skitväg hela vägen. <laughs> hela vägen egentligen. Eller fram till äh, Örebro. Det är bra. Sen övergår det till att bli en dålig väg. Men eh, det blir en vana. Mm, hur ser dagarna ut som sportchef i sån här vinter? Uh, ja, jag är väl mycket på vägen där och kollar på uh, hockeymatcher. Uh, jag är mycket i Oskarshamn. Alla undrar nog vart jag är, men jag jobbar ju. Ja. Uh, mm. Men um, du är väl inte på plats oftast varje dag på, på samma ställe. Du var ju med och vann g 20 guld här och sen så har du varit i AIK ett tag, tag? Ja, silver till. fick vi. Ja, silver. För AIK där var du ju ett tag och det var ju lite turbulent men en, en lär sig lite av det också. Ja, det gör den. Turbulens är ju det är, det är bra Fokus, efteråt just, just när ni sitter dit så är det inte roligt. Men, men det var ju turbulent i, i Oskarshamn också när jag kom dit så det, det var en, jag kanske kanske... arbetat i... på ett halvår så kanske vi gjorde det som fem, sex år som sportchef på ett halvår i Oskarshamn. Det var lite att ta i. Mm, för du byggde upp BIK ett nytt gäng där, där, många har försvunnit vidare till, till, till SHL-klubbar. Sen fick du den här frågan av här som är nya i SHL och allting. Hur, hur tänkte du? Ja, han ringde en dag Martin och frågade om jag var intresserad. Första tanken var väl att egentligen säga nej, men jag var lite nyfiken ändå. Sen vi gjorde upp att vi skulle träffas på Arlanda. Och jag vet till och med att min son sa till mig att pappa tar inte det där jobbet ungefär, för de ligger långt ner i tabellen. Tyckte han då. Men när jag väl åkte dit och satt mig där och fick prata med dem och se vad som vad de hade för drivkraft och alltihop framåt där. När jag satt med i bilen och det var berättade för min son så sa han bara ta't. Och så kände jag också ganska snabbt att jag ville dit. Eh, och jag ångrar mig inte en sekund. Nej, men det var ju som så, du fick ju börja och ändra en hel del. Det var ju sådana som hade anställts innan du kom. Och, eh, hur tänkte du när du skulle vripa det lite grann? Ja, en satt ju en organisation bakom organisationen. Den är väl det som jag är lite jobb med samtidigt som en har. Och sen var det ju, en, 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 kanske inte ska gå in på allt, men väldigt turbulent, att det läckte ju ganska ofta så jag visste vilken det var som läckte. Och, och så ska du försöka få en grupp och, och förstå att för gruppen i sig är ju vansinnig på att det läcker någonstans och så vet jag vart läckan är. Så den var lite tuff. Och sen så är det spelare som spelar så att ni var ju var inte favorittippade utan det var ju en bit ner i tabellen och allting sånt där så att eh, ni behövde lugn och ro. Ja, helt klart behövde ni det och den är jättesvår eftersom det var det var mycket att släcka bränder i början och, eh, när jag kom. Så. Men, och sen titta på vad jag behövde i nya spelare. Och, nej, det var, men nu efteråt så är det ju en, en, en grym skillnad. En helt ny förening kan man säga som, som allihop jobbar åt samma håll. För det är ju olika, olika föreningar, jag tänker AIK till exempel och eh, sen så Drubik och nu är det Oskarshamn. Vad är det som, eh, som kännetecken på Oskarshamn, smålänningarna där nere? Jag, jag kan tycka en, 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 att alltså en drivkraften, tycker jag. att de har en... Man kan ju säga att alla jobbar, men det är inte så stort. är är en, en större, ännu större förening. Själva föreningen självföreningen blir ju större och större, men det som är all idrott, eller alla all företag idag, så är det underbemannat. Det, det, det finns en kille som är, jobbar både i restaurang och med marknad till exempel. Så det, det är kanske är fyra, fem stycken som jobbar på en sån avdelning på en, en större klubb. Mm. Så det. Men vi, det, vi jobbar väldigt tajt ihop tycker jag. Vi besöker lite företag och vi, vi spelarna hjälper till. Så det är en, en liten tajt förening som verkligen vill framåt. Mm. Den här skiten kom ju förra våren här då så att du fick stanna säsongen och då, skulle du, då var du på väg att sätta kanske din egen prägel på laget där. Ja, det var lite uppransatt och så. Hur tänkte du där? Ja, när vi åkte till Linköping sista matchen då så, så var det ju så att den, den målvakten som jag där var in, han var, gick ju sönder. Eh, Tex var ju sönder. Eh, de här två målvakterna idag, de står i division 1 idag. De, de skulle vara med i en kvalserie. Och den ene målvakten sträckte sig i, i, mot Linköping sista matchen så eh, Just coronan, nu vet vi ju aldrig utgången, vi kunde ha vunnit den kvalserien och vi kunde ha åkt ur den kvalserien. Så. så sett med målvaktssidan som var så känns det ju att... Ska jag säga att det är tur och tur, men... Corona är ju aldrig tur. Men nu blev det som det blev och jag, ingen är gladare än jag att vi är kvar ja, så. Mm. Och sen så började du bygga årets lag här då, va? hur... För du fick vänta tills, tills detta hände, annars hade det varit ett kval också och tagit längre tid, men nu, nu kunde du börja, hur tänkte du när du du skulle bygga. Jag har ju hört nog om Akalskoga att du gick runt och tittade lite vilka vänner mycket, vilka vänner mindre och sådär. Hur tänkte du du skulle börja ja, bygga? Ja, så årets... tänker vi ju fortfarande. Nu fick mm. jag en tränare som jag har en otroligt bra eh, relation med och hade det innan också. Eh, och vi har gått in för att titta på att det, om man spelar i ett topplag, eh, även om det är i Allsvenskan eller om det var i, eh, i Tjeckien eller Slovakien, så, så har vi tittat på att det, de ska vara någonting eller också som, som eh, att de kanske har börjat i en fjärdefemma och avslutat i en förstefemma ungefär. vi också. Så vi har gjort en bra research på, på allihop. Nu ligger vi där vi gör ändå, men jag tycker ändå att det är bra där vi ligger i, i serien. Men vi vill ha in en vinnarmentalitet. Försöka få bort den där, där du är van att förlora. Mm. Eh, eh, ni startar ju grymt bra, jag vet ju för många, många år sedan här nere, Färjestad, en tid som alla kände det viktigt att man börjar bra så man kommer med direkt. Ni, ni börjar ju grymt bra här. Hade ni uh, tränat till en formtopp de första matchen eller hur hade ni gjort? Jag tycker där? vi var bra även på första säsongen var vi bra. <hör> Sen är det ju... En, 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 som kan bli med ett sånt lag som vi är, som ligger där vi ska göra det längre ner. Mm. Får du någon skada här och där så påverkar det vårat lag ganska kraftigt. Vi har inte bredden till att klara av den riktigt. Ehm, och då när det väl började ticka där på... Jag vet att vi sa på Linköping, vi mötte dem hemma där, det försvann ju publiken. Vi tog in noll publik. Och mm. Vinner vi idag så är vi 19 poäng för Linköping, sa vi. Och så förlorade vi 16 raka på det, så det var, det var väl ingen höjdare egentligen. Men... Ja, hur, hur jobbar man med lag? 16... Det, det gäller ju att och fortsätta tro på det. Och... Ja, man, spelarna tror på det och det var inga, inga gnäll, ingenting och de går till träning, men det är när matchen kommer sen när du väl släpper ett mål. Då, du kanske leder med 2-0 och sen gör de 2-1 och då, då börjar spelarna och så hör du till och med motståndarna så skriker skrika i, i andra båset där att det, att det är skakigt. Och det, det är det ju givetvis för de, de må ju, spelarna mår inte bra i, i det där, helt klart. Så, men, sen är det plötsligt så släpper det. Och så är ni med igen. Och, men 16 matcher är det ju... Eh, jag pratade med Sanne Lindström på nyårsaftons kväll. Han frågade vad jag gjorde. Då. Jag firar sa jag, för det är inte många som sätter ett rekord i SHL. Och då skrattade han lite, men det är ju... Eh, vi har tagit rekord. Mm. Och det är ju inget bra rekord, men vi har rekord är rekord. Mm. Men eh, jag hoppas inte jag får uppleva det ännu mer. Nej, men hur har ni vänt tillbaka det här då? Hur har ni resonerat? Hur ja, ni men gjort? så länge du säger att tränarna har den energin de har och de har grym energi. Spelarna har grym energi. Vi tränar bra. Så spelarna visste själva. Sund försvann ju det där vevan där, där vi gick ner oss faktiskt i en... I en... Ja, ni var på gång när ni fick in Sund. Ja, Sund var... gav er en liten injektion. Där. Ja, det gjorde han. Och, sen var det ju små grejer som händer under tiden givetvis. Um, som, som vi kanske inte bara Vi hade ett grymt powerplay uh, i, i starten. Det kanske blev mer och mer, att det börjar syna det mer och mer och när vi då började bli lite sämre, nu ligger vi fortfarande bra men, men visst, där är ju allting handlar om resultat och allting handlar om mål. Mm. Men att uh, vi mådde bra och vi mår fortfarande bra. Mm. Jag tänkte på att du tog in uh, en back här som uh, var i Sverige, flyttade till Norge och tar tillbaka så när det blir en jättesuccé. Hur, är det fingertoppskänsla eller vad... vad hur, åkt, så, hur tänker du? Eh, no, jag, jag visste ju att han hade varit bra innan. Eh, vi har ju faktiskt en, en gammal ekonom som sitter där som är från Arvika mm. som har spelat hockey. Eh, Jonas Lennartsson heter han. Han eh, kom med lite små tips ibland och sa, han tyckte att varför tar du inte tillbaka Så jag åkte över till Norge och såg två matcher med Stavanger på, eh, med förra året och tyckte att han imponerade. Och sen jag tyckte tränarna att det kändes bra. Så det var en... ska inte säga att vi tog in honom för att vi trodde han skulle vara som han är nu, men... Men, men det blev en nyckelvärvning då? Ja, han har varit duktig, det har han varit. Och Jeff var ju till och med, när han var i Norge... Han var ju tränare där. Och då tränade han Cody Curran. Så jag säger det till honom att det är han som har fått fram dem. Så det är han som har fått fram Cody Curran och nu har han fått fram Nolan. Så det, mm. Nej, det känns bra. det, bra. det här också med, Du har ju jobbat mycket nu under många år här med, med olika agenter och allt sånt här. Och nu är det ju väl ännu mer när du är på högsta nivå här för det är ju lite mer pengar i kassorna och så där. Och, hur har det förändrats med, med agenter och allting och, och de diskussionerna som är runt att bygga lag nu? Som det blir nu? Jag gillar ju agenter som, som vet vad, som, vad jag står för om jag säger det. Jag gillar att de är raka och ärliga. Det är inte bara att ringa och säga att du ska sätta en spelare hos mig, utan ofta ringer de och säger att jag har en spelare som skulle passa in hos dig. Den tycker jag om, och då har jag lite, lite kanske mer samarbete med de agenterna som på det sättet. Det är inte bara att ringa till mig och säga att de ska ha. Jag har en kille åt det här och då brukar jag säga, vill du sätta den hos mig? Mm. Och då, då vet jag att han vill det. Det är inte så att, här också får du säga att den här kommer att läggas ut i flera lag. Då vill jag kanske inte säga rakt ut att nej, då vill jag inte vara med. Men om det är så att han säger den här vill jag sätta oss dig, då vet jag att det är jag som tittar på honom och så lämnar jag ett klartecken på att jag vill ha honom. Så det är väl så jag jobbar, och försöker skapa mitt namn utåt. Inte bara för att ringa, ingen skull utan... Jag vill vara med på att jag vet att han vill sätta den i Oskarshamn. Mm. Sen så är det ett speciellt läge för ni är ju... Den är ju nästan fortfarande, ni är ju lite underdogs till varje match här. Hur tänker du runt det? Har det, har ni, har det lönat sig före kanske till och med? Helt klart gör det det, men um, tittar den på kravbilden jag kan sätta på ett nyförvärv till kommande säsong när jag ligger fyra i serien så är det mycket, mycket lättare att jag kan få honom att skriva på på två veckor. Mm. Uh, där vi ligger nu så vet ju spelarna inte, då ska de vara kvar i oss, eller Hur kommer det att bli? Så den är ju lite svårare för mig och jag har ju lagt ut några namn som jag skulle vilja ha redan påskrift på och den är svårare att få när jag har det ligger där vi gör. Men, men eh, vi satsar på att vi ska vara där vi är. Mm. Ni har ju eran kravbild och andra lag har ju sina kravbilder men jag tänker som ni... Du kommer till Jönköping och ska se en match där och ni ligger inte så himla långt ifrån varandra i tabellen kanske. Och nu gör ni det men eh, för dem är det ju på liv och död. Ni, ni har lite mer marginaler där kanske? Ja, jag, kanske inte, jag har nog inte samma... Mm, det är klart att när du har förlorat 16 matcher så är det inte roligt att gå och käka lunch. Uh, I Oskarshamn, så är det ju. Uh, det är ju hockey en hockeytokig stad. Mm. Det är alltid lättare att käka när det går ut i affären när, när, när det går bra. När alla vill ge en klapp på axeln. Men det är klart att Färjestad, HV och det här så är det ju man brukar se på, vi kanske får 100 kommentarer på Facebook och Färjestad får 600 efter en förlust till exempel. Mm. Så det är klart att kravbilden här är ju större, eh, mer tryck i ryggen. Men, eh, Jag tänker för spelarna spelarnas skull också som du har... Säkerligen en större, men spelare idag har en stor kravbild på sig själv. De spelar ju ändå, många säger att ja men... Eh, de, de vill ju... En, de kanske inte bryr sig, men det gör de för de, de ska ha ett nytt jobb. Mm. Och det är, inte, det är inte positivt för det ser vi heller att de, att de spelar i, för sig själv om man säger så. Och det här också som, med de här som det nu Jag förr så kanske lagen hade lite fler absoluta toppspelare. Det finns inte riktigt så många riktiga och toppspelare som har funnits förut. Det gäller att hitta dem. Ja det gör det. Jag, jag kan de som tycka... går in och gör skillnad. Ja. Det, det, det finns det ju, det, det märker jag ju att det gör och det är klart att det, allting handlar om pengar. Mm. Jag tycker fortfarande att Rögle har träffat rätt. Mm. Där du erbjuder Everberg, du vet vad Everberg går för till exempel mm. och han har många år så det, det är positivt. Och jag tycker att de har gjort så med stycken. Så de har träffat rätt. Jag tycker att Frölunda givetvis med Joel det är, det är också en pricka rätt. Mm. Så det finns vissa lag som jag tycker har gjort det och en, en, där tycker jag även att Ja vad ska jag säga, det, det, det finns några stycken där som ligger uppe i toppen som jag tycker har gjort det riktigt bra. Mm. Sen är det ju vissa spelare har ju inte lyckats i, i, som ska vara ledande då. i de andra föreningarna, så är det Vad långt har du kommit med nästa års lagbygge när det ser ut som det gör nu då? Du vet, du vet ju inte riktigt. Så, 100-serie tillhörighet eller någonting så? Nej, jag utgår bara från mm. Det Finns inget annat i mitt, min värld och jag är 100% säker på att vi är i SHL nästa år. Men jag, det är klart att jag jobbar med, med kontrakt, där jag. Och jag är även på nyförvärv som jag vill ska skriva på. Sen har vi fått någon kanadik nu som jag tycker har varit riktigt, riktigt bra som jag skulle gärna vilja se förlängning på. Jag tror du det kommer komma in mer spelare i ligan nu? Är det? Ja det gör det. Fram till den 15 februari? Ja, det det. Eh, det är, jag ska veta att det, det, det den enda klubben egentligen i svensk ishockey tror jag som klarar av att åka ur Oskarshamn eh, rent ekonomiskt. Eh, de andra, är, antingen så går de en, en kraftig minus eh, men de klarar sig kvar i SHL. Och det är mycket att montera ner då? Och du ur SHL så, så är det ju så mycket pengar. Så det är, så det kommer att komma, ju längre ner du ligger i tabellen, mer hysteri blir det. Mm. Hur mycket hockeymatcher ser du på eh, nu? För jag vet, det, det är ju många, man får inte gå in i hallen, men du, just, du är ju ja. general manager, sportchef, så du får gå in och se? Ja, jag får se, eh, det får jag. Och jag, jag ser mycket. Det gör jag, eh, helt klart mycket. Jag ser en varje dag i alla fall på, på, på datorn och sen försöker jag ju ta mina, när jag åker någonstans, att jag, när jag åker till eh, ner till Oskarshamn så försöker jag se Västervik på vägen till exempel. Det ja. finns lite guldkorn här och var? Ja det gör det. Jag vill gärna se dem, jag vill gärna sitta bakom båsarna och titta lite grann hur, det, hur de beter sig mot en tränare som säger någonting och hur, hur de agerar med en lagkamrat om det varit misstag här och där och hur snabbt de byter och eh, snabbt de hoppar in och vad alert du ser ut. Då, så då tycker jag om att sitta kanske en rad sex någonstans bakom och titta vad de gör. Du för det här nu att du kan se på din dator på eran träning som pågår i Oskarshamn. Ja, tekniken, mm. tekniken, det har gjort mycket. Ja, det har gjort den. Den, den, är, den är grym. Um, ofattbart egentligen. En tränare idag som frågar kanske, jag vet Perra sa det förra året, att alltså, bara på några år så har det blivit en sån extrem skillnad. Mm. Um, nu kan du gå in i en period och se att vi har mer målchanser än vad måste ha. Och du ser en kurva hur det går. Och, um, så där, Nej, statistik idag är ju... Sen är inte det allt men... Nej, ja, jag, jag tänker det är många som pratar om underliggande statistik och så där och... Eh, det är klart inom eh, lag och sinsemellan då, då tycker jag, man kan tycka ibland när det pratas om underliggande statistik, eh, när vanligt folk ska se på en match och, och höra det där, då ser de ju där de ser va? Ja, så är det. kan kanske nästan ser på när vi mötte Frölunda hemma, när vi är bättre än Frölunda i första 30 minuterna och så lyckas då för Frölunda göra två snabba mål. Då har vi i vår statistik sett, vi tycker att matchen är ganska... Gärna, inte nästan en målchans efter det. Och då kan ni förstå att det en, då händer en kollaps, Där ser vi på, där ser vi på den statistiken att vi, vi tycker att vi fortsätter att göra det helt okej, okay, men den var, inte, den var underkänd kan ni säga. Då är statistiken ganska bra egentligen och ser att det stämmer inte riktigt. 6000 mil om året sa du. Och då åker du mer på vintern och på sommaren? Ja, det gör jag. Jag åker mycket på vintern. Jag gör jag också. Nästan 200 mil här på fyra- fem dagar. Och då du åker ner till Oskarshamn, hinner du prata med några agenter och du kanske hinner prata med filande lite och lite runt så? Ja, är det dagtid då fram till... Ja, jag har väl ingen tidsplan så då brukar jag vara i telefon där. Ja. Men det, det är... Jag kanske är... Jag ringde en agent vid kvart i tio i lördagskväll och då, då, då började den inse när han skrev att jag lägger barnen skrev han, och då förstår jag att det kanske ska inte ska... Det var någon kanske. spelare som du ville ha reda ja, någonting om? Ja, det var det lite grann och då, då, då förstår jag själv att det kanske inte ska... Jag måste börja titta på vad klockan är för en, en, en blir nästan dagvill och tidsvill på... på en, i, i jobbet som en har. Mm. Uh, Cirkus 20 matcher kvar här. 60 poäng och, och, och spela om. Uh, vad tänker du? Ja, jag fick frågan igår också på det där och jag, jag ser nu, nu fick vi ju Salle borta i resten av säsongen och vi kommer ju plocka in honom där. Går, jag går i min tankverksamhet så går jag för att spela play in. Uh, sen givetvis är många som säger... Det är mellan sju, åtta, nio eller 10. då? Ja, att vi kommer 10 då kan jag mm. säga, det är mitt mål. Um, och det, det är ju... Många som kanske tycker att jag skulle ha tänkt på att inte trilla men så tänker jag inte. I, utan jag och, den, och tränarna tänker på att vi ska spela play-in, men klubben har en ambition och det är att vara kvar och sen år tre så ska vi då vara i play-in. Mm. Det är ju förbaskat svårt att hitta spelare som... Det kan ju vara sånt som inte du vet kanske allting, men det, är ju, det har ju med researchen att göra och vad man får reda på om varje spelare och om du sitter nära som du säger och ser ner i båset. Det där är jätteviktigt idag. Ja, det är Sen är det svårt att se en kanadik här som jag inte kan åka över. Ehm, och då, då gäller det att det är en bra... Äh, att den har ett bra kontaktnät, helt klart. Ehm, och fråga även, inte vara rädd för att fråga spelare som är i klubben. Om han vet någonting, Man får inte tro att spelaren tror att varje gång det kommer någon är en konkurrent, utan det äh, Han gjort för klubben den också. Och det, den tycker jag vi har fått jättebra på. Mm, tre matcher i veckan kanske är framöver också då det, Hur påverkar det som du ser på jag, jag tycker inte att det påverkar på oss som grupp. Jag tycker inte att vi klarar av att spela tre matcher riktigt och hålla en hög nivå. Men vi dippar ju nu, vi tycker vi har spelat riktigt bra. Och sen dippar vi mot Linköping och tappar tre mål. Då, då blir det att, då ger vi det till en ursäkt. Jag sa redan i en intervju, en ursäkt är idag inte bra alls. Den ska jag ta bort, till en ursäkt. För hockeyn är tvärsbara eh, och en ursäkt är så lätt. Och säga varje gång att det är en ursäkt, så ta bort alla ursäkter. Men eh, då tror vi att det beror på att vi har spelat kanske lite för tätt. Mm. Vi har ju ett ojämnt lag i stan här, Färjestad upp och ner. Hur, hur ser du på ert, eh, kväll för kväll då? Jag tycker att vi, i alla fall vi håller en hög nivå på träningen. Han var supernöjd idag, Filander, efter träningen idag. Han har talat om för dem allvar, att vi är inne i ett slutspel i stort redan nu och vi får inte dippa som vi gjorde i första perioden. Och, och spelarna köper med hull och hår och höjde intensiteten på träningen idag så det kändes riktigt bra. Uh, här inne har jag ingen aning om vad de gör men de, jag vet ju att säkerligen att det inte är nöjda med. Jag vet att Jakobsson jobbar det finns ju ingen som, som kan säga något annat än att en klubb bara är nöjd med att de ligger och Färjestad är inte nöjd med att de ligger. Så han jobbar säkerligen lika mycket som vad jag gör, det är nog ingen skillnad. Mm, Den här sista, sista delen av säsongen, ett eventuellt slutspel här då? Vad, och ett, senare så ska du börja med, med nästa säsongsbygge. Hur löser man det här när du inte vet vad, vad du har betalda spelarna riktigt? Hur löser ni det? Men vi har ju inte riktigt den, vi har inte samma peng. För jag såg, jag såg på Färjestads trupp, det var, många som, det var inte så många som har kontrakt nästa år. det är positivt egentligen. Mm, för då ju kan de, du göra någonting av det. Det den truppen du sitter på som har de höga kontrakterna, som är svåra att få bort. Den går ju nästan inte att få bort. Men annars så, så gör, jag ser inget, vi kommer nog ha säkerligen samma budget nästa år. Det är ju de här större klubbarna kanske som har en, några nollor till än vad vi har på inte nollor då, men mer pengar som kanske får en till sig att vi ska sänka 10 miljoner, då är det ganska tufft. Men vi, jag kommer ju inte få sänka 10 miljoner för då har vi ju ingenting kvar nästan, vad jag tänkt säga. Så, men visst kommer det bli tufft, det gör det ju, helt klart. Eller också tar den en klubb den kostnaden i två år till exempel, att de måste, för det är ju ändå resultatet som styr föreningen, trots allt. Svensk mm, hockey generellt då? Ja Jag tror det blir det i slutändan, sen om du summerar ihop det så ligger vi... Det är nog inte långt ifrån de lönerna som finns idag, för du måste... Jag svårt att se att en klubb, större klubb kan säga att det ska gå ner 15 miljoner och sen ligger den längre ner, då går sponsorerna ur det på en del och en del tappar intresset, så det måste... Alltså det, det måste ligga kanske högt upp för att... Det är lättare att gå till en sponsor när du ligger trean än att gå till en sponsor när du ligger 10 eller 13, Så är det du har ju hållit på länge, det är ju många spelare du har haft genom åren, alltså där följer du hur det gå för dem Sen senare? Nu har vi ju lokaler här, som till exempel Jonas Brodin som är från samma härad som dig, du följer du att gå för det här grabbarna? Ja men det gör jag, Brodin har jag lite kontakt med på någon spelare då och då som får svara mig. Och nu, sist hade jag någon som till och med som, uh, uh, Olle uh, Ek, hade mm. stått i samma lag med. Så. Så då frågar jag som går det till Olle och sen kommer det tillbaka till mig. Så det, det är ju så det funkar lite grann, men annars så, nej, jag har... Jag var i Södertälje där och då sa han, du kan ganska mycket namn höra jag, sa han, Samuelsson där och då sa jag, är nog lite nörd. Jag är nog övernördig tror jag, när det gäller att följa spelade tror mm. Du Du gillar verkligen hockey? Ja, det är väl antagligen det. Men jag har en pappa också som gillar det där i är hockeyns värld. Så det är, och sen så har du sålt kaminer så du har inte bara hållit på med hockey? Nej, det är en tillflyktsort där mm. på ett sätt. Jag är ju där emellanåt men jag ska inte säga att jag jobbar livet Den andra där. resan du gör när du är en bit ifrån här, du var ju när du var i AIK första mm. gången. Det var det. Men det, det är någonting jag tycker, jag trivs med, det, det är som ett litet hockeylag kan jag säga inne i... den kommer dit. Vi checkar på varandra och vi pratar skit med varandra. Det är intresserade av hockey också? Ja, det är allihop utom en. Han är totalt ointresserad, men han är AIK-are i grunden. Men han är, han är inte intresserad. Nej. Ni ska vara bland de tio, det säger du nu? Här. Ja, det har jag som målsättning, det har jag helt klart. Och jag ska, vi ska vara där och jag ska se till att vi har material för att vara det. Mm. Thomas Fröberg, nu säger jag general manager, Oskarshamns hockey. Stort tack för att du tog dig tid! Tackar! Och till er andra här, ni följer väl Glimt TV på Sappa, Telia, hem. Ni följer oss på sociala medier, Instagram, Facebook och naturligtvis så ska ni gå in och kika på Glimt.tv. Där har ni en, en hel del gamla eh, hockeymagasin som vi gjort med Thomas har varit med här tidigare, så bara för något år tillbaka och så. så att, eh, hur den är och hur det ser ut utom, utanför dörrarna och väggarna här på ha en bra fortsättning nu. Limpsports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Indoor Golf, älska golf året runt. Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar.